Nu är det så här. Att Fredrik var skyldig oss pengar. 200 000. Och vi vill ha tillbaka dem. Imorgon faktiskt. Förstår du? Och du ska nog tänka på Linus. Gustav. Och Nina. Ni ljuger. Nej, jag ljuger inte! Han sa att du skulle betala! Att det var ett lätt jävla... Fan också! Det var hans pengar, sa han. 10 000 skulle jag få. Jag behöver dem. Snälla. Hur mår du? Hur tror du att jag mår? Jag vet inte. Berätta. De har tagit livet av min mamma. Jag visste det från början. Jag visste att hon skulle dö där inne. Det hade aldrig hänt om hon hade fått vara kvar hemma. Vem skulle ta hand om henne då? Jag. Hon hade bara mig. Ni ljuger. Inte så bra. Ni har snackat ihop er. Testa det här på mig. Tror ni inte att jag fattar det? Som sagt, du kan få läsa rättsläkarens protokoll. Jag har inte gjort det. Ni kan inte låsa in mig för någonting jag inte har gjort. Ni är så jävla fel ute. Det var jag som anmälde den där jävla läkaren. Kolla upp honom istället och hans snuskiga jävla privatliv och lämna mig i fred. Samhörighet till och på 15 minuter blir utraderad på ICA. Det är ju för fan. Fucking jävla ICA. Jag ska aldrig mer gå dit. Kunde hon inte ha stuckit tidigare? Va? Mitt liv är förbi nu. Nej, det är det inte. Var det värt det? Va? Var det värt det? Var det värt det, Johan? Va? Vad fan skulle du pusha på honom så jävla hårt för? Jag kommer precis från sjukhuset, han är helt jävla... Det kostar att göra det vi gör. Johan vet det, Sofie vet det, Niklas vet det och han har vetat det hela tiden, eller hur?